my joy, and I want out. So if you say a thing, it doesn't cut. The soul is not so far. Ja, men fan är det som ringer när man lirar kort, för fan. Hallå? Din tjej. Skiter in, nu kör vi! Krille, kan jag få låna din telefon? Ja. Men är det den där jävla idiotbruden igen, eller? Hallå? Är det Krille? Do not hesitate. Vänta. Krille! Är det bra med dig, eller? Alltså, vad håller du på med? Jag har ringt typ 1000 gånger. Ja, här står jag och runkar. Va? Ja, har ni någon runkar? Fan, vilken skönt. Hur mår du, Jag skulle sagt, är det den där jävla slappa? Nej, chilla, hörru. Alltså, vad fan? Till förlån till folk. Alltså, vad håller du på med? Jag ringde typ 100 gånger.